Varmt välkommen tillbaka till Edinized, din svenska YouTube-kanal. Idag är en speciell dag, det är nämligen så att det är min födelsedag, så hipp hipp hurra för mig. Fick till exempel den här otroligt fina t-shirten på min vackra, fina hund-Pokémon Mishi. I en egen tröja, vilket är extremt kul. Men utöver att det är min födelsedag idag så ska jag faktiskt öppna någonting väldigt roligt. Som jag nämnde i förra veckans video så ska jag faktiskt öppna upp en Marnie Premium Tournament Box. Så vi ska öppna upp detta, och innan vi glömmer bort det, glöm inte att prenumerera. För vill ni se nästa video så klicka på prenumerera-knappen. För att nästa vecka så kommer vi faktiskt öppna upp en mystery box från The Swedish Fish himself. Så vi kommer öppna upp den mystery boxen, och idag som sagt den är Marnie box. Så häng med så kör vi igång. Tänk att vi kan börja med att bara helt enkelt kolla på boxen. Den är lite damaged, men jag fick faktiskt den här ur ett lotteri som jag vann i en tävling på Instagram, vilket är helt sjukt, man vinner ju aldrig såna. Så ja, det här är en, för er som inte vet om det, det här är en speciell box som de kommer egentligen bara ha gjort en print run på. Det är massa boost packs här i, med från olika sätt. Jag tror Battle Styles, Darkness of Blaze, Vivid Voltage och Chilling Rain som är paketen man kan finna här i. Men just den här boxen, att hålla en seal, är, tror jag, väldigt långsiktigt bra i och med att de bara gör en print run. Det vill säga att de kommer bara göra ett tryck av denna box. Det här är inte kanske det bästa exemplaret. Jag har ett annat bättre exemplar i hyllan. Ni kanske såg en bit av det i början av videon. Högst upp. Den här är lite sönder som sagt. Den har fått lite damage på sig. Men ungefär i butik har de legat på 500-600 kronor man väl, om man har lyckats få tag på dem innan det nu har tagit slut, vilket de är. Och bara ett kort här i, det vill säga Marnie Full Art Promo-kortet som är på denna lilla tjej helt enkelt, så är priset ungefär 400 kronor. Vilket bara det kortet i sig gör ju ytterligare värdet på boxen. Så det är en sjukt bra box att ha och samla på, och värdet kommer ju som sagt, tror jag. Som sagt, jag tror, men som de mesta samlingsprodukter så kommer egentligen värdet bara öka ju mer man håller längre på det. Men vi ska i alla fall öppna upp den och se. Och jag kommer att, är ett bra exemplar så kommer jag skicka detta kort för gradering hos det svenska Raucard. Som är då ett nytt graderingsföretag här i Sverige. Här har vi då en liten card eller deckbox med Marnie och Morpeko. Ganska coolt exemplar. Ah, den har en liten cardboardgrej där på sidan. Den hade jag missat när jag själv tittade på det tidigare. Sådär. Och här har vi alla booster packs. Och som jag sa så har vi då Vivid Voltage, vi har Darkness Ablaze, Chilling Rain, Chilling Rain, Chilling Rain, Battle Styles och Battle Styles. Så vi blandar upp det. Vi kanske avslutar med Chilling Rain. Två stycken har vi där. Så Battle Styles där. Jag blandar bara lite hejvilt nu liksom. Så. Så lägger vi dem där åt sidan. Jättesnyggt. Så har vi öppnat mer kartongen. Och nu ska vi kolla på promokorten. Som sagt, här har vi, och det ser ut att vara väl, nej, den är lite off-centered. Den är lite tung på överkant, lite svag på undersidan. Så den är lite OC. Men tycker den ser väldigt fin ut överlag. Kommer att skicka den på graderingen då hos Raucard. För att se helt enkelt man kan få. Jag kommer skicka en hel del annat som jag fått dubbla puls på, liknande från tidigare videos. Och jag tycker det är garanterat att det är kul att vi sätter ett sådant svenskt företag på kartan. Inte just för att överlag Raucard, men just att den har kommit. Vi slipper betala dessa hutlösa priser som 2000 bara för att få ett graderat kort. Så tycker det garanterat om det, om man inte har råd för de här 2000 kronors räkningarna. Men ser väldigt, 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 väldigt coolt ut. Jag märker av att jag har spelat in med fel mikrofoner på telefonen. Så där. Men nu börjar det. Så. Jättecool.
Och här har vi då ytterligare promokort som man får 3 stycken exemplar av. Det finns även vissa exemplar som har en liten swirl här på korten. Och det är som att hon har skrivit sin autograf här liksom på. Så det tycker jag är ganska kul och cool detalj också. Och so far ingen swirl. Eller är det där en swirl där? Jo, vi har en swirl. Om vi tittar precis där så har vi en liten, shiny liten thingy som snurrar runt där. Och det är typ ett misprint. Gör inte det på denna, men vi har det på denna. Så vi har en med swirl. Som också är helt okej. Okay. Vi ska lägga de här garanterat snabbt in i sleeves. Den här är nog en för gradering kanske. Absolut. Lägger dig där borta. Har inte koll på vad just de här är värda bara så i sig. Men den här är runt 400 kronor. Så som sagt, bara det här kortet, det gör hela boxen. Och det är väldigt, väldigt coolt. Sådär. Den är off-centered, men jag bryr mig inte. Det är väldigt fin kvalitet på kortet. Här kan ni se den sådär. Och bara för att, så kan ni se den sådär. Men super nice. Vi lägger dig där borta. Och så ska vi lägga dessa i sleeves också. Såklart. Även fast dessa kanske är, en kommer jag kanske lägga upp för att byta med något, mot något annat kort. Och ett kommer jag åka in i min binder. Sådär. Och hallå? Sådär. Super nice. Vi öppnar upp ett pack i princip på en gång. Bara den här vet jag också har ett litet värde i sig. Då också kommer det vara en liten samlargrej som jag kommer hålla på också. Kanske för den dagen när jag själv lär mig spela kortspelet. Vill ni veta, eller vill ni se, lära er själva hur man spelar kortspelet, eller vill ni se mig lära mig spela kortspelet, så kommentera gärna det. Och önska mig gärna grattis kommentaren också. Det har varit väldigt roligt. För då ska jag försöka lösa så att någon gång när det väl finns något event så att jag kan komma och lära mig, få någon som kan förklara det för mig också. Får ni se om jag hänger med. Kodkortet för tournamentboxen. Första kvarn, det förtjänar ni. Och det fanns lite mer saker där. Vi har lite damage counters. Eller condition marks som burned och poison till exempel. Som hör till kortspelet. Det brukar man få i dessa typ collection boxar. Som elite trainer boxar som ni har sett tidigare. Och här har vi då sleeves. Så här är dock aldrig bra för gaming, alltså för själva, inte gaming, men för själva kortspelandet som jag har förstått det. Men ett garanterat fint samlarobjekt att ha på hyllan. Absolut. Dock så tycker jag att det är inte det bästa. Visst, det är bilden som man har på framsidan här. Men eller som man har på framsidan här, rättare sagt. Men vad ska man säga? Man ska inte klaga. Ställer det där borta. Skjuter undan, för det kommer säkert komma puls. Eller vi hoppas det, annars det vore väldigt tråkigt. Oj, vi fick ett stort coin också. Det har... Och ja, här har vi då condition markers. Eller damage counters heter det. Skadetärningar för att se hur mycket damage man har tagit på sitt Pokémon i kortspelet. Och sedan ett spelbart coin. Som är väldigt coolt det med. Väldigt stort också jämfört med de andra. Så det är ett ganska giant liksom. Men, vi lägger dig där framför. Och boxen som är nu förstörd lägger vi här borta. Men vi börjar helt enkelt med att öppna packsen för denna video. Så ska vi se helt enkelt vad vi får. Battle Style står först på menyn. Får vi se om jag lyckas få något ytterligare ja, vad heter det? Födelsedagspresenter idag i dessa packs. Vi håller tummarna för att det är något kort som vi inte har dragit tidigare. Vad ska vi visa på? Vi drar Fighting. Leaf Energy. Vi ska lägga
alla de här extra grejerna från det där borta så inte jag lägger det i vägen. Så Leaf Energy, Morpeko på framsidan, Duo Blade, Cheryl, Pachirisu. Vi har dragit med korten tidigare, men är det första gången du tittar och ser en öppning av detta slag så ska vi självklart gå igenom dessa för er. Det är inga speciella kort utan det är vanliga samlarkort såklart och spelkort. Men det här, det finns alltid en reverse pack i varje paket. Eller pack, så är reverse kort i varje paket. Man vill ju alltid få något som man inte har dragit tidigare. Jag tror jag har fått Pignite i reverse holo som tidigare. Men sista kortet i det här packet är en Tapu Bulu holographic. Jag tror vi har dragit den tidigare. Men det är en pull i alla fall. Så vi ska slänga in denna i en sleeve. Det är inget wow om man säger så, för wow, ni som vet om det, det är V-kort, alla typer av ultra rares och liknande. Jag hoppas kunna visa upp ett sånt exemplar av något slag. Har varit kul med något från Chilling Rain som man inte dragit tidigare. Sådär. Med Galarian Articuno på framsidan, va? Absolut. Sådär. Kodkortet för er som spelar online TCG. Så vi kör igång. Får se om vi kan få upp lite value från denna box. All right, vatten. Electric. Raka motsatsen. Melanie. Här har vi upp och nervänd Brawly. Det har varit så just med Chilling Rain att korten har varit klippta helt galet. Men ofta när kort är ligger upp och ner så här pack så brukar det vara något typ av ultra rare pull i slutet. Så vi kan väl hålla tummarna för att se om det dyker upp något sådant. Mareep som reverse och sen en Porygon Z holographic. Så två holographics i rad. Hoppas inte dessa är pulsen för denna box. Det hade varit väldigt tråkigt med bara holographics. Men det är alltid någonting. Porygon Z, högst ut vecklingen av Porygon-Pokémonen överlag. Vi lägger det här på sidan. Så ska vi se. Vi går vidare till Vivid Voltage. Här är det. Öppnat upp en hel del Vivid Voltage tidigare videos. En del på engelska, en del på svenska. Det finns när jag öppnar upp Vivid Voltage i bilen. Och en hel del andra typer av öppningar av det, så klickar bara vidare. Jag har en hel del spellista ni kan kolla på och hoppas att ni hittar nöje i det. Vad ska jag säga? Ska jag säga eld? Darkness. Hela förra videon, ni som har sett den, jag gissade fel på varenda energy game. Vilket inte var sådär superkul, om jag ska vara ärlig. Säkert därför vi inte fick någon superbra puls förutom vår alternate full art av Medicham. Men, vi ska inte ge upp. Dynamo. Mudsdale Reverse. Så här är en lite högre, den högsta rariteten av vanliga kort. Det är en liten stjärna där i botten. Och så har vi den också Reverse. Och alla rares finns också i en holo som vi dragit här av Porygon och Tapu Bulu. Kan vara bra för er som inte vet om det. Och sista kortet i den här är en Manectric icke-holographic. Dock så är jag osäker på om jag dragit Manectric överhuvudtaget i tidigare videos så att säga, vilket är ganska sjukt med tanke på att bara har ett vanligt rare. Oj, det här känns som ett ganska thick pack faktiskt. Den är ganska tight. Kan det betyda gott eller kan det betyda dåligt? Vi håller tummar och tår helt enkelt. Vi kan spekulera och gissa allt vad vi kan, men vi ska se, vi kanske sparar det bästa till absolut sist med våra puls. Sådär, då ska vi se. Vi säger en, vad ska vi säga, metall? Electric. Säger det har gått katastrof. Scroll of Swirls. Boofalant. Crawdaunt. Mankey. Sisslipede. Baltoy. Timber. Corpfish, Crawdaunt Reverse, jag har dragit den här tidigare också. Och sen en Vivillon
icke holographic. Så jag tror ingenting från Battle Styles. Skönt det, för det är inte mitt favoritsätt som sagt. Så det bör vara någonting från dessa tre. Två Chilling Rain och en Darkness Ablaze. Darkness Ablaze är ett väldigt fint sätt, och detsamma med Chilling Rain. Men det Chilling Rains kort kan vara väldigt dåligt klippta. Med lite skavanker här och där. Vill också säga att jag utav min sambo också fick utöver bara den här fina t-shirten, så fick jag också en Evolving Skies booster box i födelsedagspresent, vilket är super nice. Och ni kan gissa, vi kommer ju garanterat öppna den här i kanalen. Så det är en box som vi vet om att ni inte vill missa. Det är det sinsättet ute just nu. Nästa månad så bör också Fusion Strike komma. Jag kommer skaffa det också. Men Evolving Skies so far har varit mitt favoritset so far av alla moderna. Finns det riktigt fina Evolutions korter i, och vi har öppnat upp fler stycken av Evolving Skies tidigare. Så klicka tillbaka till tiden och sitta, så kommer ni hitta flera videos där. Vi ska se, vi säger en vatten. Fighting. Okej, okay. Caitlyn från Chilling Rain. Då ska vi se sådär. Lucky Energy. Chestplate. Quillfish. Ralts. Samma spelar Pokémon Go i sängen just nu samtidigt som jag håller på att filma, bara för att göra någonting och inte låta i bakgrunden. Och bara därför så vet jag om att precis innan jag börjar filma så får hon också en Ralts fast shiny. Vilket är ganska nice. Så bra jobbat, Emily. Spiel. Aaron. Och en Celebi V. Den här har jag inte dragit tidigare. Jag har fått en Celebi V Max vid tidigare öppningar. Asnice på detta. Inte den absolut liksom högsta pullen man vill ha eller supervärderat kort. Men garanterat ett man vill lägga i samlingen ifall man inte har det. Celebi är en också ganska cool Pokémon. Celebi är basically en tidsresande Pokémon. Så den här Pokémonen kan man stöta på. Eller det är en Pokémon man kan stöta på, och de har väldigt tur, för den här Pokémonen, den hoppar fram och tillbaka i tiden fritt som den vill. Basically Marvel's Avengers Endgame, fast hela tiden precis som den själv vill. Vilket gör den ganska ball bara på så sätt. Celebi V, helt okej. Okay. Quick. Vi lägger dig där borta vid Porygon och tackar så mycket. Två packs kvar. Darkness Ablaze, Chilling Rain. Hoppas att vi får någonting gött. Kör en Darkness Ablaze. Det hade varit sjukt om vi drar en Charizard. Sådär. Det kommer inte få, för det är ett grönt kodkort. Och grönt kodkort betyder nämligen tyvärr att det inte är så bra pulsar i. Det finns gröna och vita kodkort. Och gröna kort har ingen bra puls. Vita kort eller kodkort har då bra puls. Vad ska vi säga? Psychic Leaf. Jag har haft fel varenda gång, men det är helt okej. Okay. Leiron. Glimwood Tangle. Dartrix. Bunnelby. Passimian. Dano. Electrike, Galarian Mr. Mime, Rose Tower, och sista kortet är ett Ampharos, icke-holographic. Som förväntat. Men vi är nere på sista packet videon. Som sagt, har ni ändå inte gjort det ännu, klicka på prenumerera och glöm inte att klicka på påminnelseknappen, den lilla reminder bell. Så kommer ni få en notis varje gång jag släpper ut en ny video. Och när är det? Det är varje fredag klockan 17.00 svensk tid. Så släng ut en video för att ha någonting gött att ha under helgen att titta på. Som sagt, och nästa vecka då kommer jag öppna upp en mystery box från Swedish Fish. Så det vill ni inte missa. Också bland annat en födelsedagspresent jag fick idag. Så det kastar om mina öppningsplaner lite grann. Men det är någonting som jag har sett fram emot att få öppna. Att göra en mystery box öppning. Så vi får se om vi får någonting riktigt gött där i. Och det är i alla fall garanterat minst ett vintage-kort i varje mysterybox som man skickar ut. Och det ser jag faktiskt framåt för att se om det kan vara någonting riktigt nice det, helt enkelt. Vi ska se, vi säger bara för att slänga ut någonting. Bara för att slänga ut någonting. Vi säger Psychic igen. Fire. All right. Har vi tur i detta
set. Kakuna, Heracross, Cast Form, Sunny Form, Shfeel, Hatena, Rockruff, Rillaboom Reverse och en Metacross V-Max. Vi fick en Last Pack Magic som man kan kalla det. Super nice, jag har inte dragit detta kort tidigare. Väldigt fint exemplar, det är väldigt lite damage också, vilket är, det vill säga damage, skada på runt kanten och sådär, eller whitening och liknande. Lite där på överkant. Men det är väldigt ovanligt att det ser ut så här bra just från Chilling Rain, i och med att de egentligen var tryckt ut det sättet och försökte få ut kvantiteten och glömde kvaliteten i just sättet. Men det här var riktigt nice att få detta kort. Så bara för att gå igenom egentligen vilka kort vi fått idag. Vi har ju fått lite holographics och så. Men Celebi är klart min favorit av alla Ultra Rare som vi har dragit. Och sen så är det Metacross såklart. Utöver det så självklart vårt promokort som man får i denna mera kartongbox. Eller Marnie Tournament box. Och det är Marnie promokortet självt. Det är off-centered. Det vill säga att den inte riktigt är i mitten med kanten och sådär. Jag kommer ändå skicka den för gradering. Och detsamma gäller även denna. Som är också är off-center. Du ser att den är tung på rätta sidan med den gula kanten. Och svag på denna sidan. Den har en liten svag swirl där också. Vid tv-skärmen när man är där. Så förhoppningsvis så gör det den lite speciell i graderingsbiten också. Så det kommer jag skicka in. Och förhoppningsvis någon dag när jag får tillbaka allihopa så kommer jag göra en video om vad det kan vara för grades helt enkelt. Men som sagt, nästa vecka då kommer jag att öppna upp en mystery box från Swedish Fish. Tack för att ni tittat. Och har ni kul över, klicka runt på videosen så finns det något kring här på skärmen. Så får jag önska er en fortsatt trevlig helg. Så ses vi nästa vecka. Ha det gott, hej då.